Jag står här på vår uteplats just nu. För att tanken i den här videon är att jag ska göra om här ute. Just nu så är det bara en stor platta. Så jag vill göra någonting med det här. Ja, sommaren 2023, året efter att vi flyttade in i det här huset, så började vi göra om uteplatsen. Vi lyfte upp alla plattor för att jämna ut marken under. Vi grävde ut rabatter och satte kantsten. Vi byggde staket. Jag fyndade utemöbler på Marketplace för 400 spänn. Och på några helger gick alltså uteplatsen från en tråkig stenruta till en riktig favoritplats att vara på under sommaren. Hörni, jag kan inte fatta att det har gått ett helt år sedan vi gjorde om uteplatsen och att det nu är dags för avsnitt 2 i den här serien. Vi har massa nya projekt på G. Bland annat så ska jag göra en till rabatt. Jag ska bygga en avlastningsyta till grillen. Vi ska måla om utemöblerna. Så det vi ska börja med idag i alla fall, det är att jag hade tänkt att jag ska gräva upp den här nya rabatten som jag ska göra här längst fram. Det här var någonting som jag hade på plan att jag ville göra redan förra året. Sen hade jag en liten fundering på att ha en till rabatt på kanten här och en båge med typ någon klätterväxt eller sådär. Men vi varken hann eller orkade mer, helt ärligt. Så här ska det bli en rabatt precis på samma sätt som det är med de andra rabatterna. Vi ska ha de här kantstenarna här runt också. Och sen så ska jag ha en rosenbåge, heter det väl, från den rabatten till den som är här borta. Och där ska det växa en klängväxt som jag har frösått, som växer som tusan inne just nu. Men som jag längtar jättemycket efter att få sätta ut. Så vi kör väl! Den här rabatten blev faktiskt skitbra. Och kanske framförallt för att jag lärde mig en hel del av när vi gjorde rabatterna förra året. För att alla de här stenarna som vi satte förra året var jag inte så noga med när jag satte i dem. För jag tänkte att jorden kommer stötta upp dem och sådär. Men de har ju vält skitmycket. Jag har gått och lyft upp dem och hållit på. Så att jag la verkligen jättemycket tid nu på att se till att alla stenar stod bra innan jag hällde i jord och sånt där. Så att jag har till och med stöttat upp stenarna där de har lutat lite med andra stenar som jag grävde upp i den här jorden. Så nu står de skitbra. Det finns inte en chans att de här kommer åka någonstans. Så att jag är skitstolt. Det är en skön känsla när man känner att man har lärt sig någonting och blivit en erfarenhet rikare, så att man kan göra saker bättre än vad man har gjort tidigare. Förra året så hade jag ett helt gäng härliga växter planterade i krukor in till mina rabatter. Och när hösten kom och det var dags att stänga ner uteplatsen för säsongen, så tog jag dem och grävde helt enkelt ner dem i rabatten för att skydda rötterna mot kylan under vintern. Jävlar vad rötter den har fått alltså. Så den här våren var det dags för bland annat min blodfläder att hitta en ny och permanent plats bakom staketet, där den förhoppningsvis kommer växa sig frodig med åren. Gud vad bra det gick att där då. Den här vill vi inte ha, för den växer längs efter backen. Vi tar bort den. När mamma lärt mig hur man ska tänka när man beskär buskar, så gick vi över till framsidan och grävde upp en höstanemon som växte mitt i gruset för att istället flytta den till min nya rabatt på baksidan.
Just det här med att gräva upp saker och plantera dem på helt andra ställen är någonting som jag verkligen älskar med odling. Det blir liksom som en liten skattjakt på växter och det är också ett sätt att lyfta fram plantor som annars kanske växer på ett ställe där de inte syns så himla mycket. Och bäst av allt, man får massa nya växter till rabatten utan att betala en enda krona. Det har hänt en hel del sen sist vi hördes, va? Kan ni se? För att det var ju inga växter överhuvudtaget här. Det har gått typ 2 månader. Och den här klockrankan som jag satt runt portalen, den växer så det knakar. Och det gör allt annat också, vilket är så härligt. Men nu har vi semester och det är dags för att ta tag i projekt nummer 2 för den här videon. Och det är att vi ska bygga som en avlastningsbänk här nu då, vid grillen. Ingen av oss har gjort någonting liknande förut, men jag tvivlar ändå inte på mig själv utan tänker att fixade vi staket så fixar vi en avlastningsbänk också. Eller vad säger du, mamma? Jajamän, det brukar vi göra. Eller hur? Just another conversation. Another Friday night. Yeah, it's the same old bar. Everything's still black and white, but you are in color. Som sagt var, som det var med staket. Ja. Millimeterna ser ut. Next up in the sometimes make a fool of me, but I can't help it, you pulling me closer, closer. Night, 2 drinks talking leads to my mind playing tricks. Did I imagine this? Where we are, won't we? Every sideways glance in your hand on my back, I tasted the chemistry. But will we? Where we are, won't we? I was alone here on the dance floor. Now your body's so close to mine. Somehow I end up next to you over and over. One night, 2 drinks talking leads to my mind playing tricks. I imagine this. Alltså shit att vi bygger det här då. Jag kan inte fatta att det är sant. Men det är så stabilt. Det känns så jävla bra. Where we are, we every sideways glance in your hand on my back, I tasted the chemistry. But where we are, my heart's beating like a runaway train, and I'm not the one to get carried away. I need to know, are we on the same track? Feel the same, baby, don't hold back. Was it just the right place at the right time? How does it feel when the stars align? Staying in alone to see where it goes. If we don't try, then we'll never know. Herregud, mamma. Ja. Vi börjar närma oss slutet. Ja, vi gör ju det. Jag kan liksom ta på det färdiga resultatet. Precis. Det känns pirr i hela kroppen. Alltså för mig är det bara så fy fan vad bra vi är. Jag vet, vi har gjort detta. Kolla på det här. Alltså det är sjukt. Tänk att vi har byggt detta. Och vi har bara övre plan kvar här nu. Så vi ska såga till, vi har alla brädor här borta. Så vi ska såga till dem. Och sen ska de läggas på här, spikas fast och sen är vi klara. Den här videon slutade inte riktigt som jag hade tänkt mig. Kom precis hem från Stockholm där vi har varit på semester och vad hittar vi här? Fick ont i magen när jag såg detta. Alltså, min fina blomsterbåge
Men min älskade lilla klockranka som hade växt sig så nästan täckt helt. Goodbye. Se om den ens har överlevt. Jag vet inte hur fan ska jag kunna trassla loss den här om jag behöver. Alltså den här är helt knäckt. Helt knäckt. Till och med mitt jäkla rangliga luktätställ har liksom stått kvar i den här stormen. Och då har man ändå sett att det har gått hårt åt den här också. En tomat låg ner också. Nej, men alltså, nu blir jag så otroligt, ofantligt otagg på det här. På min makeover. Så ska det bli så fin. Det är så ett ilandsproblem, men det är sån hjärtekross, knivrakt i hjärtat. Att kronan på verket, det som ska göra hela den här uteplatsen till det den var liksom, jag vet inte, usch. Och så lägga på. Jag var så jäkla knäckt igår, precis lika knäckt som min stackars blomsterbåge. Sen ringde jag mamma och hon peppade med mig på FaceTime att det här går att fixa. Så att nu ska jag åka in till stan och försöka hitta armeringsjärn och några, jag vet inte vad man kallar det, men spännband i plast. Som jag kan dra åt och försöka resa upp den här stackaren. Let's go. Så glädjen vet inga gränser. Kolla på det här. Ställningen är ju såklart lite skev nu, men vad spelar det för roll när den står upp i alla fall? Så att, vi har förstärkt den med armeringsjärn på de värsta ställena. Samt även hela sidorna här nu, ner i jorden. Så nu bör det stå på båda sidorna. Gjorde även samma sak på luktärterna där borta så att den är i alla fall lite rakare. Nu har jag kraft att ta mig an sista projektet i den här videon och det är att måla om utemöblerna. Nu kör vi! Blev en helt galen upgrade. Hade ingen aning om att jag skulle älska det här så mycket som jag gör. Jag tycker det ser helt otroligt ut. Så mörkgröna utemöbler är typ det vackraste jag har sett. Och så här kvällsljuset på också. Jag blir helt tokig.
tror minsann att ni är lite sugna på att se hur uteplatsen blev, för att den är klar nu och det är så mysigt och jag trivs så himla bra. Men först måste vi faktiskt kika på hur det såg ut innan.